Så i programmet idag så återstår först Ditta Rietuma som har anmält 15 minuter och därefter Svenska Naturskyddsföreningen och MKG som har anmält 240 minuter, det kanske blir lite kortare. Så är det någon som har någon fråga om programmet eftermiddag? Nej. Då varsågod Ditta Rietuma. Och du får också gärna presentera dig, vem du är. Ja, hej. God dag. Vilken lycka att träffa alla människor som bryr sig och sätter tid för det här tunga jobbet vi gör. Jag har jobbat med det här nu i sedan 2007, det vill säga 10 år. Mitt anförande heter Beslut: Sveriges kärnavfall ska förläggas i djupa borrhål. För att göra ett tydligt direkt slutmålet för det här eländet som vi tar hand om. Så jag kommer ju vara behjälpsam med SKB och Strålsäkerhetsmyndigheten och med alla parter, hoppas jag. Mitt namn är Ditta Rietuma och det är danskt förnamn och lettiskt efternamn. Rietuma betyder väst. Jag driver flera företag. Ingen inkomst, så jag senaste året sitter på socialbidrag för att bedriva det här jobbet. Det är jätteslitsamt för hela familjen. Men vi befinner oss i sådant läge att det går inte att skydda vår region och överleva på det på ett värdigt sätt. De här företagen är det: International Foundation on Research on Radiation Risk.org, Baltic Sea Region Radioactivity Watch.org, som har skadats av hackers, Östersjö European Committee on Radiation Risk, numera euratom.eu för .org. Euratom.org, som finns också i blåboken, fungerar inte längre och den har kapats och stulen Pentagon, och det är fixat något helt felaktigt på den webbsidan. Men dessutom så senaste åren bedriver jag urfolksting. Jag är också domare. Och det finns på loveorder.info. Jag är forskare, systemforskare, och jag har kommit fram att genom att återinföra våra företräders kunskap så kan vi skapa ordning. Jag är alltså videofilmare. Jag har flera YouTube-kanaler, men i det här avseendet är det Radioactive Baltic Sea Region, Radioactive BSR, där det finns otroligt mycket vittnesbörd och dokumenterat hela förfarandet med samråd och internationella samråd apropå det här ämnet som vi har framför händerna. Som ni ser här så den här presentationen kommer att handla om just hur svårt det är för myndigheterna att vara ett och finna sanningen och hur vi ska göra. Mark- och miljödomstolen ska se till att inte vara en del av det kalla atomkriget som pågår i så kallad fredstid och drivs av egna regeringar och myndigheter genom administration, forskningsanslag och industri. Vi är splittrade, men vi måste bli ett. Se sanningen. Som bevis för dådet åberopas det forskningsstycket som 10 år sedan jag fick se och varför jag åtog det här tunga ödet, driva det här, de här företagen. Jag insåg att det pågick atomkrig på vår planet och under så kallad fredstid blev planeten kontaminerad. USA är också kontaminerat, för beroende på hur planeten rör sig så de där prickarna
ändå så kontaminerar ner hela kontinenten i USA. Och sen har Christopher Buckley sagt att vi har jobbat med att skapa ordning i den här frågan i många år nu. Och vi har skickat 6 stycken ICRR-remisser. European Committee on Radiation Risk, Östersjöregionens kontor som jag driver. Och jag börjar med den fjärde som är i aktiebolaget 296. Och där finner ni ICRR-synpunkter på SKPs yttrande den 18 november om kompletteringskrav och Strålsäkerhetsmyndighetens skrivelse. Och där handlar det just om den här grafen, ni förmodligen inte ser den. Vi har det på skärmen. Ja, ni har det, vad bra. Du kan se. För jag menar just den grafen, ja. Och det var ju synd att Chris inte hade tid att kommentera den på ett riktigt vetenskapligt professor av kemisk sätt. Men den bevisar mycket väl hur viktigt det här problemet med modellen är. Eftersom, finns det någon poäng? Ja. Ni ser vad jag gör. Ja. Så ni kan ju se vad jag har klistrat ut. Jag har suddat den här linjen här då, på 1000. Och jag har drivit den ner. För med ICRR så kommer risken hit. Istället för hit, ja. Så det är 500 gånger större risk i den här modellen. Men det kan vara även tusentals som Sakalus nämnde ett tal också. Vi pratar om flera tusental för vissa nukleider. Och så det här modellämnet är väldigt viktigt. För den här blåa boken är mänsklighetens överlevnad bibel. För när vi pratade, ni ställde en fråga apropå födandet och infertiliteten. Och jag nämnde Jablokovs studier. Då pratade vi om Jablokov som hade inte bara Ryssland jämfört. För hans anförande var på ryska och Chris kunde inte förstå allting riktigt. Men jag har 4 språk på akademisk nivå. Och det var faktiskt planetär utredning. Och de hade kollat alla sociala flaskhalsar. Och hans slutsats var att det var på grund av radioaktivitet som globalt har 2-3 miljarder människor mist livet under de här åren som de håller på med de här trevliga kalla atomkrigets experiment och industrier. Och den videon har Chris filmat av Jablokovs anförande i Moskva. Och den finns också på Radioactive BSR. Vi kan finna den. Tyvärr så är Alexej Jablokov död ett år sedan. Så har vi det. Men vi har funnit filma honom något mycket. Och andra också. Och han har otroliga arbeten lämnade. Och om ICRR har ju Chris berättat. European Committee on Radiation Risk har en modell som bör ersätta ICRP-modellen. Och ifall inte på direkten så ska de köras parallellt och kollas för att börja med för att ha övergångsperiod och jämföra med epidemiologiska studier som pågår och finns många samlade. Men sen kommer det ju då till nummer 2 som vi lämnade in om mänskliga rättigheter. Och där kommer jag inte så djupa mig så mycket för tyvärr så mänskliga rättigheter gick inte via i Sverige eller i EU. För vi upptäckte att det fanns ett glastak på vad som gick att göra genom rättsprocesserna. Det var lock på. Och men
Ni kan verkligen, ni ska verkligen försöka se Christophers samtal med Jack Valentin från ICRP. Och det är väldigt värdigt samtal och stort tack till Miles och Eva som anordnade det mötet då och till Britta Kallhantet och som Schlesvig. Och det är historiska videos och väldigt viktiga för att rädda planeten. Vi pratar om existentiella frågor här. Ursäkta att jag avbryter. Tror du att du skulle kunna försöka fokusera lite mer på den ansökta verksamheten, lite mer konkret, så vore det bra. Och KBS-temetoden. Ja. Varsågod. Och det är nämligen så att det är väldigt konkret. Det är ju modellen vi pratar om. Och kan du berätta till mig vem som kommer få de där blåa böckerna? Så jag kommer kräva att jag kommer examinera er. Jag kommer att vilka människor kommer få uppdraget att läsa dem. Och, så det här är väldigt viktigt ifall ni ska bestämma i den här frågan. Nu är det så att domstolen tar emot synpunkter på den ansökan som Svensk kärnbränslehantering AB har lämnat in. Det är det som vi är intresserade av. Ja, det är precis. För att vi ska kunna göra det så måste vi kunna den där modellen. Och så det som vi gjorde då, som är väldigt viktigt också, apropå ansökan, är ju då att Strålsäkerhetsmyndigheten ska bestämma väldigt mycket. Och där vill jag hålla med Johan Svahn och åberopa att det är väldigt viktigt att ni tar in verkligen strålsäkerheten. Ta upp strålsäkerhetsfrågor i mark- och miljödomstolens prövning på djupet. För annars kommer det här att vara en annan krigsbrott helt enkelt. Och sen är det så att jag som systemisk forskare vill vittna framför er om systemisk basighet i valet av experter, vilket vi har ju då skrivit om i den här aktbilagan 2.9.7 finner ni det här remissen. Och därmed är ju hela verksamheten sen basisk. Och här pratar vi om vetenskapliga skrifter som nämndes som med väldigt hårda ord, jag kommer inte använda dem. Men det här är ju en informationskrig. Men vi behöver alla överleva i den. Vi måste ändå finna vad är sanningen här. Och tyvärr saknar ni på SSM experter inom empiri, epidemiologi och medicin som skulle inte vara med jävlig bakgrund. Och vi försökte få in alternativa forskare för att vittna och hjälpa till i SSMs arbete, men där var det också glaslås på. Och sen är det ju problemet att ni är låsta inom SKBs ansökan, men vi måste finna ett sätt hur vi ska hantera kärnavfallet. För det är otroligt viktigt för att överleva alla dessa tider som vi har nu. Och därför är det väldigt viktigt att den här figur 12 som jag hade i början med den där grafen. Det ska verkligen betraktas. Och den mest radioaktiva havet som vi har, Östersjön, mest radioaktiva havet i världen, den måste ju också tas om hand. Och det finns kompetens, men det får inte finansiering. Och det måste vi finna. Och sen har vi nummer 3, skickat in väldigt viktigt arbete
som heter Pandoras canister, som handlar om det att de där koppar kanisterna kommer inte hålla på grund av heliumexplosion. Och jag kommer inte gå in det finns att finna. På bsrrw.org finns de här alla också att ladda ner. Och för bilagor. Och det kommer bli enormt tryck. Och alla leror kommer att skjuta ut som korkar. Men sen återkommer vi till den första arbetet som vi skickade in, och det var ju då själva environmental impact statement, som är ju då det första tjänstet som SKB presenterade, med några rader om radioaktivitet och helt helt barnsliga grafer om kontaminering och hur material skulle försvinna och allt skulle bara få icke-radioaktivt. Det är egentligen det som är problemet, att människor kan ljuga i de här skrifterna och ingen blir typ dumd och fälld och ingen ens tappar arbete för såna här lögner. Och där bakom står ju stora intressen som vi hörde. Där står ju numera allt mer utländsk ägda kärnkraftverk och Swedish National Debt Office. Väldigt intressant ämne också, där det kommer faktiskt till pudelns kärna, till bedrägeriet med pengen. Och så länge vi har inte egen kontrollerad pengetillverkning, så kommer de här problemen inte att kunna lösas, för bakom det här Swedish National Debt Office och alla andra debt office finns det faktiskt petrodollarsystemet och NATO-övningen som kommer nu idag till oss. Stiger 20 000 militärer som vår regering och riksdag inte rår över. Och det som är väldigt viktigt är att bakom dollartillverkningen så står bara en person som har dollarkoden. Imperator över hela dollarsystemet som driver alla dessa monströsa krigsekonomiska bolag. Som har splittrat oss och lämnat oss i krigsfara. Och i inte särskilt kärleksfullt förhållande till varandra. Vilket faktiskt vi måste ändra på. För här har vi kompetens att fixa allting. Och jag är väldigt lycklig att vi är här allihopa här. Och highcrimes.se kan ni hitta också hur Sveriges regering stödde Libyen. Fantastiska staten Libyen, som var en av de rikaste och svältaste staterna. Jag ska då påpeka att det börjar bära lite för långt bort från ämnet för den här förhandlingen, men varsågod och fortsätt. Och så vi har ju då klagat på det här så långt som till justitiekanslern. Och vi har ju varit hos och försökt träffa Lars-Erik Holm, och vi har till justitiekanslern skrivit väldigt konkreta förslag och samarbetsprogram.
Men i cyklikan blev väldigt kallsinnig, bara avvisade behovet att engagera sig i de här frågorna. Sen har vi ju, som Christopher sa, begärt re-justification of all radiation-related practices, det vill säga rättfärdigande av all nukleär verksamhet som skapar radioaktiva avfall. Och här har vi verkligen brottet som är mycket synligt, att Fredrik Hassel, och som är verkligen ansvarsperson, han, här ser ni då, ja, här ser ni hans svar, som vi fick vänta faktiskt 2 månader. Flera gånger sa han att han har skickat, så egentligen kom det. Men det är faktiskt väldigt konkret fråga, att det är miljoner och kanske miljarder människor som dör på grund av felaktig modell. Men när vi säger att den måste rättfärdigas och utredas, så får vi som där faktiskt upprörande svar, där han kallar det Radiation Protection Philosophy formulated by ICRP. Så det är en liten förening i ICRP som kan skriva att allt är bra, allt är bra, allt är bra. Och alla, hela militärindustrin och atomindustrin använder det som en självmordsmantra för hela planeten. I mångt och mycket. Och det är rätt uppenbart att så kan vi inte fortsätta. Och då är det ju frågan, det är faktiskt en väldigt viktig struktursystem genom vilken vi kan få ordning på det här. För varje struktur som inte säger sanning måste få någon slags straff för det. Sen varje struktur måste utredas, att det verkligen är en statsstruktur som är lojal lokalbefolkningen och inte arbetar för utländska strukturer. Och det är lätt att göra, det är inte särskilt märkvärdigt. Det är vetenskapligt görligt och administrativt framförligt. Och det, därför finns det här, var är företagen som säger sig vara myndigheter registrerade? Det kan man se på urspik.de. Och dnb.com, Dunstreet och Bradstreet-registret. Och där finns det väldigt intressanta saker, som till exempel att Sveriges domstolar har registrerat sig som en businessföretag. Och det kan man säga att det är bara ett register. Men om man går djupare så är det inte riktigt så faktiskt. Om man börjar fråga vem som emitterar svenska pengar och varför är det så mycket statsskuld. Så det är viktigt att ta reda på vem äger de kontonumren och så vidare. Och det är mycket utländsk involvering som vi behöver inte ha. Vi kan få ordning på det här. Och därmed vill jag åberopa också att jag tyvärr var inte här första dagen, exempel. Men där skulle jag gärna åberopa i punkt 3 att i vår verksamhet, Anna Lind hade skickat ut ett brev till SSM och till, också till miljö- och maktdomstolen, och frågat att legitimera sig som statlig verksamhet, och vi fick inget svar, sa hon. Att alla myndigheter låter bli att legitimera sig. Kontrakt som de har med staten, vilka människor representerar lokalbefolkningen. Men det kan vi fixa. Vi kan få ordning på det här faktiskt. Vi är inte där än. Men en hjälpmedel för detta är ju då, här kan ni se andra byggnadsföretag som... Ursäkta, jag får nog påpeka en gång till att jag
tycker inte att du håller dig till dagens ämne idag. Hur många bilder har du kvar? Det är dagens ämne. För det är faktiskt så att det är en fråga. Jag skulle vilja fråga också. Jag skulle vilja svara på min fråga. Hur många bilder har du kvar? Jag har 5 minuter kvar. Det blir bra. Varsågod och fortsätt. Så när du säger så vill jag också förstå. Vem av er är domaren? Vad är era namn som kommer domma det här? Vi kommer inte svara på den frågan just nu, utan vi får återkomma i så fall. Och ändras domarna varje dag, eller hur sker det här? Ja, jag svarar inte på den typen av frågor. Utan nu har du möjlighet att lämna synpunkter till på SVBs ansökan. Och vill du säga något om domstol så kan du lämna synpunkter på det. Varsågod. Så där är vi att vi har 20 000 utländska militärer idag kommit på vår mark. Och nuvarande överbefälhavare är anmäld för högt rederi. Och vår domstolssystem i mångt och mycket kan också ställas till den frågan. Och det är väldigt viktigt att vi får ordning på det här under den här domstolen. Det här är en historisk domstol. Det 3 september har Putin satt igång 11 kärnmissiler, sägs det, genom systemet perimeter, aktiverade redan. Och och ingen varnar människor, och det finns ingen mat. Och vi har folk som går till jobbet för att de är alla låsta i sina sysslor. Och vi har förlorat samhället. Det är nästan som en byråverksamhet. Och vi måste komma ut ur det här för att fixa en bra lösning på kärnavfallet som kommer på att bli dödsfråga för hela samhället ifall vi inte löser det. Och dessa militärstyrkor som har kommit, de påverkas inte av Sveriges och riksdag. De vill inte påverka dem. Så det är på sätt och vis vi idag börjar. Och personen av Sverige är rent utländsk. Och så det här är en väldigt viktig bild som visar helhetsbilden av den här fällan som vi sitter i. Och vi måste få slut på det under den här rättegången. Jag vet att vi kan göra det. Och jag har metodiken hur vi kommer göra det. Men ni ser att det är omöjligt att prata om det. För vi är så biologiserade att det är sån censur att det tar emot att klara sanningen. Och nummer 5 som vi skickade in, det var då Espo. Och där hade vi redan jobbat fram metodiken hur vi ska lösa det här självmordssystemet. För under de senaste 2 år har vi i Östersjöregionen hållit urfolksting på 4 språk. Och det är lokalbefolkningen genom gammal sed som går ihop. Jurister är helt förbjudna. För deras utbildning har gjort dem faktiskt skadad. Och det är råd sunt förnuft helt enkelt. Hur vi ska rädda varandra, våra familjer och vår miljö. För tyvärr så högskolorna programmerar människor att misslyckas med det. Men vi ska reparera varandra och själva. Så min halvning drar sig ut i håret själv. Så nummer 6, det som vi lämnade in, var då detta är sagt, jag sa inte tillräckligt om nummer 5. Under nummer 5, vi redan kunde ge beslut och order av lösningar. Eftersom vi hade egen ting. Urfolksting. Och vi har bott här i tusentals år. Och vi har rätt att besluta själva. Och
Och Baltic Sea Region Radioactivity Watch on the Protection of Nuclear War Systems Conference. Ni kan hitta våra tingsbeslut på fyra språk i hela matrisen av systemisk avkodering som behöver göras för att bygga ett bra lösning för förvaret. Och vi har också skapat riktiga urfolkspengar som var och en emitterar själv. Och vi kan emittera pengar så mycket det behövs för att finansiera det här. Det bästa slutförvaret som vi ska bygga. För vi har kompetens här. Och vi kommer att lyckas. Och dessutom har vi gett i Björn von Sydow 10 triljoner för att alla militärer ska gå hem. I alla korporationer ska utsättas för indigenous decentralization. Men de är inte där än. Men jag tror att snart är det synkade. Och det är fantastiskt att det finns migranter här. De får oss att inse vilka brott våra industrier begår mot de i andra länder. Och de har kommit hit för att titta i vårt samvete. Och vi kommer att titta i varandra och vi kommer att lösa allting nu. Och vi kommer att centrifugera tillbaka så att i varje land, varje urfolk bestämmer ordningen. Och alla kan gå hem och det kommer bli fred. Och vi kommer att älska varandra. Så som gudarna har gett oss makten att göra. Och vi har emitterat kvadriljon bil, det vill säga 10 kvadriljon svenska kronor. Och det behövs en bråkdel för att uppfylla alla våra drömmar. Tyvärr så, som jag visade, så dessa strukturer, varken av staten eller Konungahuset har besvarat våra förfrågningar att legitimera sig och stå upp för urfolken. Det finns inte ett enda tempel för urfolk. Inte ett enda skola. Det är pågående genocid och krig. Och därför har vi en sån lycka idag, vi slutar snart, att vi har här idag en modig man som tar ansvaret, Leif Ellingsson. Och han kommer att ordna det här. Och han har proklamerat sig vara Sveriges monark som kommer att ansvarsfullt lösa problemen. För vi kan inte ha längre så att alla glider under ansvaret och bussar på varandra. Nej. Nu ska vi bli bra. Och ni kommer att kunna finna ordentligt våra arbeten på Baltic Sea Region Radioactivity Watch, bsrrw.org. Och vi har redan hållit ett ting om slutförvaret. Och jag kommer att ge er information om det. Och vi har beslutat att det ska finnas djupa borrhål. Inte minst än 50 kilometer från vattenkanten. Och ni kommer att få information om detta. Dessutom kommer ni att få vår peng som ni kan fylla in själva. Ni måste bara bokföra det hos en urfolksting. Varje månad ska ni få basic income genom att fylla in dessa formulär. Och hålla egna ting av 9 urfolksmänniskor. Och så tar vi tillbaka makten och skapar kärleksordningen. Och fantastiskt slutförvar kommer vi bygga. Om vi vågar göra så som det ska vara. Och vi använder ICR-modellen. Och vi kommer att
Vi centrifugerar all elände och det kommer att finnas resurser till allt. Jag tackar för mig. Tack så mycket. Tack så mycket. This is a little tune for Ruth. This is Ruth's song.